sige, kanta na. Ibaba mo na doon. Leva ut i hundrade år. Och när hon har levat, när hon har levat, och när hon har levat ut i hundrade år, ja, då ska hon skjutas, då ska hon skjutas, då ska hon skjutas på ett skott, kära fram. Kalle! Fallet lever för Kristin. Hon lever. Hurra, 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 hurra. Blåsa Kristin, blåsa, blåsa. Blåsa. Mahal, turuan mo magblåsa. Blåsa. Blåsa. Får hjälpa henne? Nej, kan blåsa nu. Blåsa. Bravo! Hur gammal är Tinti? Hur gammal är du? Kalle! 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 Jag blir expert på tårtan. Kan du ta ut den? Ja, det är tack vare Johan, annars blir det ingen kläder. Kläder. Kan någon ställa den? Super huvudet om. Olja. Men det är väl ljuset som jag har, va? Ja, ljuset, ja.